Hej allihopa! Och välkomna till helgtipset denna underbara vecka. Pinken är lite rädd för ballonger. Jag hatar ballonger, det är det värsta jag vet. Men varför står du då och håller i två ballonger? För att du säger till mig att jag ska göra det. Och så tänker jag att då får jag göra det. Ja, du gör allt för konsten. Ska du berätta vad det är för speciellt med de här två ballongerna? Ja, den symboliserar ju ett slags jubileum kan man väl säga. Det är helt rätt. Ja, för vi på klubbhuset har funnits i 20 år. Ja. Något datum. Jag tror det var i somras egentligen. Eller chefen sa att det var i somras. Men vi bryr oss inte. För att det är nu vi firar denna veckan, denna långhelgen. Torsdag till söndag kör vi 20% på skor. Målvaktsgrejer. Blad. Och innebandyklubbor. Men varför finns det då en tårta? Ja, vi får väl fira att det är 20 år sedan vi startades. Och då brukar man använda en tårta. Ja, den här har jag och Pinken varit och köpt. Så nu ska vi bjuda våra kompisar här på klubbhuset på en tårta. Jaha. Ja, hoppas de blir glada. Jaha. Det måste ju liksom verka som att du vet om det här. Jaha, ja. Nej, jag visste inte att vi ska bjuda. Jag tror det var... Din och min? Ja. Ska vi kolla om vi kan äta en halv tårta var? Ja, vi berättar i nästa veckas helgtips om vi lyckades. Eller om vi gör de andra. Det är bra. Ha det gott! Hejdå! 20%. Just det, alla butiker och allt sånt också. Ja. Uppsala, Falun, Umeå, Karlstad, Göteborg.